Hallå på er. Ja, då var det fredag kväll. Och nybastad och livet är underbart. Hela veckans arbete är slut. Men vad kommer man hem och läser? Alltså, Är det konstigt folk mår dåligt runt om i Europa? Nej, överhuvudtaget inte. När man kan läsa att 17 utav 21 distrikt kryper för Kaplans och hans jävla fjanterier. Alltså, tror ni det är konstigt, eller tycker ni det är konstigt att det ser ut som det gör? Jag ska strax komma tillbaka till det här med varför inte kommunister eller vänsterpartisters politik kommer att fungera. Under tiden kan ni fundera på det. Det som är än mer viktigt för att få ett stopp på det här tramseriet som pågår, så måste man inse att Turkiet ligger till stor grund för detta. För när till och med Merkel kryper för honom på grund av att en komiker i Tyskland har uttryckt sig på ett sådant sätt så Erdogan har tagit illa vid sig. Så därför, Mr. Erdogan, President Erdogan, or shall I call you Dictator Erdogan, can you understand that 500,000 or probably more these days have been moving from Turkey to Germany? Many people have even come to Sweden and live here, which are Turks. The thing is, the way you treat the European people by standing with the border and telling them that now I close, now I open, now I close. Okay, give me some more money. You are nothing else than a big liar and a big thief who take the European countries' money. And as long as the European community do not understand and at least tell you to fuck off, as long as this doesn't happen, as that long you can keep going with your burglary or whatever we call them. Sorry for my bad English. Anyway, I can tell you, all the Turks who have moved away from their lovely country, they don't like you. They do as the rest of us here in the world. We hate you because you are nothing else than a thief and you have treated people so bad. So think of that. Och varför säger jag nu detta? Jo, därför precis som jag berättade innan. Merkel har då krupit för honom för att be om ursäkt och så vidare. För vad då? Jo, för att en tysk komiker har uttryckt sig på ett väldigt skarpt sätt jämt emot honom. Och för att få en god relation. Så vi får väl se här nu om Löfven får krypa till korset och krypa för honom också. Eller där är så pass mycket ståke i dig, Löfven, så du kan sätta stopp för den jävla barbari som sker nere i Turkiet och för det tramseri som Erdogan håller på med. För han är inget annat än en simpel jävla tjuv som skäl till sitt eget, eller till sin egen ficka. Och så länge ni inte ser det i regeringen så är ni också en jävla skam. Så! Låt oss då gå tillbaka till den svenska politiken och till det som sker där. Och varför inte varken vänsterpartister eller kommunister kan komma in i det här svenska samhället och styra och ställa. Och den är väldigt, väldigt enkel. Om ni hade visst, nu är väldigt många av er förmodligen rätt så unga, men om ni hade visst hur det fungerade i Ryssland och i Lettland och Litauen och så vidare på 90-talet, så hade ni förstått att det går inte med deras politik. Därför det kommer bara leda till att vi kommer sträva bakåt i tiden igen. Och vad menar jag då med det? Jo, om vi har de förslagen som föreligger att vi ska ha statliga löner och så vidare, då kommer folk att skita i vad som sker med alla, ja, vi kan ta en sån enkel sak som fordonsparken för statliga fordon. De kommer ju bli skitkassa. För varför ska jag lägga ner mer tid på detta när jag får lönen då? Eller till exempel i Ryssland var det ju så att man det enda man tittade på var kilometerräknaren.
Inte hur mycket man körde och så vidare. Jo, naturligtvis hur mycket man körde, men inte var man hade kört eller vad man hade gjort, utan bara hur mycket har din mätare gått runt. Så de körde in och pallade upp dem i skogen och så fick de stå där och varva ut och sen kunde de sitta och dricka kaffe och bara precis slappna av. Så när de kom tillbaka på kvällen så hade det ju varvräknaren gått runt ju, och de hade ju varit ute och kört ju. En sak, när jag var nere i Svarta havet på 90-talet med brottarklubben så fick vi ställa oss i ett stånd, och den dagen som vi var där, eller fick vi bananer. När bananerna var slut så fanns det inget annat. Nästa dag, då fick vi bara glass. När glassen var slut så fanns det ingen glass. Och det fanns inget annat i heller. Det är hur kommunistisk och vänsterpartistisk politik fungerar och vad den kommer att leda till. Och det är inte jag speciellt road utav, och jag kommer definitivt inte att se till så att landet ska gå bakåt. För vi ska sträva framåt till någonting som är bra. Och där finns många andra grejer att prata om också naturligtvis, men det som har gjort mig rätt så upprörd under den här veckan, det är Kaplans jävla tramseri just nu. Av att man får sånt stöd ifrån hans väljarorganisation. Och hur man kan från Miljöpartiets sida tycka att det är okej, det känns jättemärkligt. Men det är ju så, man spottar på en sten till den är blöt. Sen kan man inte spotta mer. Och vet ni vad? Den stenen, den är vi svenska folket. Och ni har spottat färdigt från regeringens sida nu. Så vi får väl se var detta leder någonstans. Men det är bra nu, det räcker. Vi är så trötta på er och er politik. Så ni vet om det. Ha en bra helg i övrigt. Hej!